Fornøyelsen på Ui Radio. I dag er jeg her med oss Filippa. Yay! Og hva skal vi gjøre da? I dag skal vi gjøre en mix makeup challenge. Tror jeg. Ja, vi kjører i gang. Yay! Skal du eller jeg ta først? Jeg tar først. Skal du? Ja. Vi börjar med sminkprodukter. Highlight. I hela ansiktet. Och vi har den här från Luminé. Ögonbrynsfärg då. Läpparna. Det är mörkt och ljus, det är vitt. Jag ska ta mörk. Jag vill eyeliner. Eyeliner. Under ögonen. Oh! Okej, jag kommer få mörka ringar. Jag kommer inte ha ljusa. Men alltså under ögonen, då tar man ju där man lägger concealer också. Jag lägger concealer här. Så mycket jag lägger mig concealer på min finne. Syns det verkligen vad du har i din lilla finne? Nu syns det. Nu är den inte täckt. Så brukar hon lägga den här. Jag tror den här i alla fall. Alltså här brukar jag lägga, men jag vet inte varför. Den här brukar jag lägga. Jag får rouge, ögonlock. Jag fick läppstift. Fem. På mina ögonfatt, men det kommer inte till mina. Jag tycker den är jättebra. Åh, vad ska, hur ska du kunna göra det här nu? Nej, det kan vi inte. Bronzer. Där man lägger highlight. Alltså, här. Man får väl typ läxor första dagen, va? Nej. Så räcker det med den här. Ögonskugga. Den här. Mina ögon. Puder. Puder, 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 puder. Kinderna. Ja. Ta där ju då. Då. Concealer eller? Mascara. Concealer och bronzer. Ögonbryn. Jag ska lägga concealer på mina ögonbryn. Jag ska lägga concealer på mina ögonbryn. Jag kommer inte ha några ögonbryn efter detta. Var är det du ska se den här? Vänta, jag är för. Här. Ja, nu tar jag. Aj, den här mycket har gjort ont. Jag har inga ögonbryn kvar. Jag blir orange. Snygg jag blir. Nu tar sträck här i pannan. Johanna, kolla hur mycket jag svettas. Ja. Så jag gjorde lite kors. Men du har inte tagit hela ansiktet. Jo, just det. Du har tagit hela ansiktet. Och eftersom det är concealer måste man blanda ut det på sina ögonbryn. Då måste jag blanda ut det. Let's see. Folke! Nej, men då blanda. Jag lär det här igen sen. Ja, nu är vi klara. Hoppas ni gillar den här videon. Ja, så här ser jag ut. Pappa, vilken sida är S på? Hoppas ni gillar den här videon. Japp. Så vi syns i nästa. S är väl hej då. Hej då.